Här vaknar väl vi på världens lyx-Airbnb. Ja, oh, shit. Så vi ska ta ut. Vi är så rena vi kan bli. Vi duschade varmt igår inomhus. Och vi är på världens mysigaste plats. Ni vet när någon har lagt sin själ i någonting. Och man går runt. Alltså det känns på platsen att här finns det historia. Och här finns det blod, svett och tårar. Och eftertanke. Världens sötaste tjej från Sverige är tillsammans med en italienare här. Och det är hans pappas från början det här. De har haft det i familjen länge. Hur länge som helst det här stället. Och de har byggt ut det lite varje år. Och nu är det ett Airbnb på, jag tror det är typ 28 gäster som kunde bo eller något sånt där. Mm. För er som såg vår förra video där vi besökte Albero Bello, Monopoli och Polignano Amare. Det var en av de mest pittoreska byarna vi någonsin har varit i. Så är det här det perfekta stället att bo på. Det är ett bed and breakfast. De serverar en liten breakfast vid baren på morgonen. Om någon vill ha mat så hyr de in en kock och de tänder på vedpizza. Alltså det är så här, det är för mysigt det här. Mm, det är riktigt. De har en pool och det ligger nära till allt. Jag tror att vi åkte från vår förra stad. Vad heter den? Vi åkte alltså från Polignano och Monopoli så tar det en kvart tror jag. Cirka. Ja, kvart till två ställen, en halvtimme till Albero Bello. Sen finns det ju också Italiens äldsta stad. Kanske två timmar. Staden. Ja. Jag kan besöka den en enda gång. Ja, kanske. Imorgon. En av de lyckligaste grejerna man reser med sitt hem är när man bor på ställen. Vi brukar inte ta in vårt egna täcke. För då känns det ju som att man har sin egen säng. Det har varit så tyst för att de här väggarna är så tjocka av sten. Så det har varit knäpptyst, mörkt och jag har varit totaldäckad hela natten. Alltså alla toaletter har så fina färger. Med så här lugna naturfärger. Ni ser ju här. Det är så lyxigt. Mm. Just nu är det stängt för säsongen så att vi har hela Airbnb:et för oss själva. Hon skrev att hon bara, nu är ingen här så ta för er, gå runt, gör vad du vill. Jag har kollat ut. Alltså solen steker på här. Vi har haft det lite halvdåligt, lite kallt. Kallt, jag vet att det är snö i Sverige. Men det har varit typ så här 15 grader och vind och lite regnigt. Men idag är första dagen, solen bara ligger på, steker. Och det är så mysigt för de har papegojor här borta. Så när man strosar runt här bland olivträden så är det enda man hör så här papegojfågelkvitter. Italienare, att bara ta in dem till ett hem och bara idag så kommer Giorgios mamma. Det är alltså Elin vi har skrivit och haft kontakt med och sen är hon tillsammans med Giorgio och det är hans pappa och mamma som har ägt det här och hon ska komma och göra vegetarisk lasagne till oss till lunch. Vi har fått duscha varmt, sova hur mysigt som helst och nu ska vi få tvätta. Alltså. I burned out like a wandering in. Nu har Giorgio, säger det rätt? Ja. Giorgio. Precis kommit hem från sitt jobb på lunch och köpt med sig typ focaccia och lite så här ostar och grejer. Så nu blir det antipasto eller aperitif. Bra, vi diskuterade precis vad man säger. Man, det var lite divided. Divided. This is fried calzone, battaglia. Yeah, it's like the panzerotto, it's like the fried calzone. Yeah. But they do panzerottini, which is the small panzerotto. Oh. And inside? Just mozzarella tomato. Oh. I don't know what you like, but they do it with meat, they do it with hot dog, salami. Pizza bulle. Pizza bulle. Yeah, kind of. Jag lärde mig nytt. Oj, trötta. Något nytt italienskt. Du vet när det står så här osteria. Ja, vi bara, det är ost. Det är ju inte det. Och sen var det ju trattoria med. Osteria är som en liten restaurang. Eller med mer alkohol och sånt typ. Trattoria, det är också restaurang. Fast det är hemlagat.
Nej. Typ som om hans mamma hade gjort maten och sånt, så heter det trattoria. Vi måste gå till trattorios. Trattorios. Tänk er en munkboll fylld med en margaritapizza. Oh, det är bara typiskt härifrån, va? Ja, det finns, men de små var tydligen typiskt här nere i Puglia. Georgios mamma har en kennel här med chihuahua och pomeranian. Vad är det här? Vilken dag? Vad är det för dag? Vad är det för dag? Vi tänkte egentligen rullat idag, men vi trivs så bra här. Vi blir så sjukt bortskämda. Och de är så jävla fina som låter oss vara här. Så vi stannar en natt till och åker imorgon. Och imorgon tänkte vi åka till James Bond-stan. Jag har slutat säga namnen på städer. James Bond-stan. Homemade lasagne. Så jävla god. Det här funkar faktiskt om ni inte har en ugn eller mikro. Kan man värma saker i en vanlig stekpanna. Det ser så sjukt mysigt ut i Sverige med all snö. Så vi var också tvungna att sätta upp lite juligt. Men vi ska göra lite mer, tänkte vi. Ja. Vi känner oss lite som pensionärer. Va? Vi har köpt en iPad. Och det roligaste är vad vi har köpt till iPaden. Grejen är att vi har ju ingen tv i bussen. Så att nu har vi haft en data i knät varje kväll vi ska kolla film. Och det är så här, det blir varmt, det är omständigt. Och vem ska ha datan? Du får den datan. Den typ glider undan och sånt hela tiden. Så det var det enda vi tänkte att det här ska vi lägga pengar på under Black Week. Det var en av våra grejer. Så vi köpte en stor iPad. Och sen har vi köpt typ, vi köpt typ en arm. Det kommer vara typ en arm som en spiral så här. Som håller paddan. Ska vi ligga? Så hänger den så i luft. Oj, den här känns stabil, älskling. Tror du det? Ja. Så. Vad tror du? Bra, Larsson! Wow! Alltså... värt! Vi har börjat med en ny frukostrutin jag tänkte dela med mig av. Det är så svårt att hitta på nice frukostar. Och vi har börjat göra overnight oats med massa kanel. För att det är typ lite juligt med kanel. Ja, det är. Vi såhär graspar efter allt som är jul. Vi ska inte åka hem över jul det här året. Jag tänkte visa er hur jag gör och vad det är i. För det är så himla enkelt och gott och snabbt och lätt och nyttigt. Du behöver 1 deciliter ungefär havregryn. 1 matsked chiafrön. Du tar lite agavesirap, kanel, kardemumma i med lite havremjölk. Blanda runt och sen in i kylen. Så är det klart. Det är så lätt och det är verkligen gott. Viktigt också när man äter den är att man kör en banan i botten. Lite blåbär om man har, en skvätt mjölk och sen gärna lite crunchy müsli på. Kör vi en sista lyxig sängätandes. Vad säger man? Frukost på säng. Snabbt innan vi rullar vidare. Den här videon är i betalt reklamsamarbete med Junkyard som just nu har extrem Black Week-rea. Nämligen 20% på allt på hemsidan. Så har ni någon julklapp kvar att handla så finns det nog. Det finns till pappa, till brorsan, till syrran, till flickvännen, till pojkvännen.
allt finns inne hos Junkyard. Jag ska visa upp några av mina favoriter. Alla mina kläder är ju typ från Junkyard. Och någonting som är så värt att ha är ett par riktigt nice jeans. Jag äger bara ett par blåa och ett par svarta. Båda är från Levi's. Och de sitter så brutalt bra. De här jeansen kan man ha typ hela livet sen. Och det är så värt att kanske lägga lite extra pengar, nu är det ju rabatt också, på ett par finare jeans som man kan ha länge. Toppar, stickade goa tröjor, en mössa till pappa, vantar till morfar, vinterjackor. De har allt, halvsipp, flis, goa mysiga tröjor. Kanske en skateboard till pojkvännen. Det jag älskar med Junkyard är att de har så mycket coola brands som du inte hittar någon annanstans. Väldigt mycket skategrejer, både till tjej, till kille. Och årets julklapp till egentligen vem som helst. Vem som helst kan få den här klockan och bli så glada. En Casio-klocka. Det är den snyggaste klockan som existerar, jag älskar den. Mamma, kanske inte morfar. Jo, morfar, den är retro, jag tror han blir glad för den. Eller unna dig själv någonting. Går du kanske där med trasiga skor som läcker in snö? Som vanligt så finns allting här nere i beskrivningen. Nu drar vi till Matera. Matera. Ah, stort namn. Nu drar vi vidare. Känns nästan lite konstigt att vara hemma igen. Tycker du? Ja, men det är skönt. Det är som att komma hem verkligen. Ja, det är det. Men det är lite bombnedslag. Vi har grejer överallt. Tvätten. Inte riktigt helt torr. Vi har ungefär en timme att köra. En timme 16 minuter tror jag det stod. Se om Bettan startar. Hejdå Robin och Amalia. Kör verkligen i träden. Det tog lite längre tid än väntat att köra hit, så solen har redan börjat gå ner nu. Så vi funderar lite på om vi ska vänta med att gå in till stan tills imorgon istället. Eller om vi ska chilla in nu ändå och köra en kvällsrunda. Alltså vin här när vi kom fram, den är brutal. Den är brutal. Det är så fint att komma till nya ställen i solnedgång. Det gör det lite extra magiskt typ. Vi kom på att klockan är typ 16:30 och vi har bara ätit overnight oats till frukost. Det är sjukt. Vi måste äta. Så vi skippar stan idag, det blir stan imorgon istället. Och vi tänkte göra sånt här riktigt tråkigt men nödvändigt. Vi ska städa upp bilen, hänga upp lite mer tvätt och tömma kiss och sånt. Du har kissat över? Jag kanske kan ha kissat över nu. Grejen om man kissar över med tanken är att lyfter vi nu så kommer det rinna ut kiss överallt. Det är lugnt! Fan vad nice! Ja, nej. Riktigt pissjobb! Alltså vilken jävla pryl vi har köpt! Det är så jävla töntigt. Fy fan vad ful. Det är sjukt. Oj. Fan vad mysigt. Det känns som att den svävar. Vi har tv. Vi har en tv nu. Vi har tv i bilen. What do we have here? The run to the litter. For the record. Gud vad söt han är. Jag börjar kika lite på vart vi ska spendera vintern. Nu är det redan typ december snart. Ja. Och vi börjar nu.
det börjar bli kallt här. Alltså nu är det 15 grader och regn. Igår och i förrgår hade vi ju varmt. Men det kommer ju bli lite svalare nu under december och januari. När man bor i en buss här, vi har inte riktigt någon bra värme. Vi vill bo i värmen. Så det enda vi gör nu är att leta frenetiskt på kartan. Vart kan vi köra? Vart kan vi ta färja? Vart är det varmt över vintern? Och vi har pratat med Lisa och Chris nu. Hej älsklingarna! Nummer ett är Bremen, eller? Ja, Tyskland. Ja. Med dusch eller varm? Nej, man får inte komma in. Ja. Och försökt prata ihop oss lite. Det kan bli så att vi lämnar bussarna i Madrid någonstans och flyger till Costa Rica i typ någon månad. Mm. Surfa lite och för 11 timmar klarar hundarna. Ja, det går ju fortare att flyga till Costa Rica än att ta färja till typ Lanzarote. Vi är lite inne i alla fall på att åka till Kanarieöarna igen. För att där finns surf, det är solsäkert, det är varmt. Kanske en annan ö i så fall. Och spänner vintern där igen. Sist var jag där i 6 månader. Och då sa vi bara, vi ska inte åka hit nästa år. Men det är verkligen det enda stället typ i Europa som är varmt och skönt och surf och har allt liksom. Mm. Så det är där vi är nu. Vi håller på. Har ni några tips? Har ni varit någonstans? Vart bokar man? Vart är det varmt? Vart kan man åka med bilen? Eller flyga? Det är kallt här idag. Vi fryser både inne och ute. Det är blött. Jag har ont i halsen. Vi skulle gå till stan idag ju, var ju tanken. Så vi har lite andra planer. Vi behöver åka och köpa typ en jacka till Uffnert. För han fryser. Mm. Det har vi inte vi till honom än. Vi vill julpynta lite. Alltså när vi ser all snö i Sverige. Jag vill inte vara i snön, men det ser bara så mysigt ut. Det enda jag vill att göra är att gå 3 steg när det knarrar. Och sen är jag klar. Det blev en liten mellanplaneringsvideo. Men sånt är livet ibland. Kommer nog komma en extra video i veckan också. Kanske. Det är ju ett sånt extremt lyxproblem vi har. Det är så här. Vart vill vi åka i vinter och spendera den varmt? Vårt dricksvatten är slut och lite andra grejer. Så vi får bara tvätta ingenstans. Så första stoppet blir en matbutik. Köpa mat och vatten. Jag handlar. Stanna. Jag brukar alltid handla en och en bara för att inte vill lämna hundarna ensamma i bilen. Och sen man bor i en buss och det är smutsigt och blött. Hela bussen blir smutsig och blöt. Det är väldigt, väldigt mysigt dock att ta såna här dagar att handla, fylla vatten. För att vanligtvis när det är jättefint väder och vi måste åka och handla och fylla vatten. Då får man lite så här stress typ. Mm. För att vi måste utnyttja solen. Uh-huh. Så det är väldigt skönt när det regnar faktiskt att få gjort sånt här. Jag smånjuter lite, jag längtar till ikväll. Vi ska laga soppa, tända ljus, bra nya ljusslingor om vi hittar några. Ja, jag springer in och handlar då. Jag kunde inte se om jag kom ut med en gran nu. Oj, uppe. Jävlar vad jag hoppas. Har du det? Det tog lite tag. Jag kunde inte ens bära allt för att det var så mycket grejer. Va? Köpt present till dig. Nämen. Åh, det skämtar. Hur nice. De här kan nog vara bra. Nu blir det varm, Uffe. Cool. Cool kille. Kolla hur bra är längden och allting. Ja. Och den gick precis att knäppa. Men vi får åka till en riktig julbutik och köpa liksom en regnjacka också. Ja. Och jag har längtat hela dagen efter det här. Oj. Blinkar de bara så? Nej. Jag ska julpynta lite.
här är det mysigaste vi någonsin haft i bussen. Ja. Advent pysslat. Alltså jag mår så bra nu, det här är så mysigt. Jag bara går runt och ler här. Du går runt och smådansar. Du går runt och smådansar. Till Frank Sinatra. Med din vanliga pose. Så. Nu ska vi laga min berömda soppa. Oj. Alltså det här är så... Jag är så glad att vi upplevde den här kylan och tråkiga vädret. För annars hade vi aldrig haft det här myset. Sant. Det här är en dejt. Nej! Eller jo! Det här är min fjärde dejt i rad till dig. Ibland när vi typ sitter på restaurang eller går in typ på Biltema. Så brukar vi, det här är en dejt. Och så gör vi lite extra mys och håller hand och sånt. Så nu bjuder jag på dejt på hemmalagat här. Mysigt. Wow. Åh, oh, så mätt och trött och nöjd. Alltså det har varit så mysigt ikväll. Oh. Vi vet fortfarande inte vart vi ska åka över vintern, vart vi ska vara. Vi får se vart vi hamnar. Och den här videon har ju inte varit lika händelsefull som typ förra videon. Men det kommer komma en extra video, antingen i veckan eller nästa vecka, som är väldigt händelsefull. Mm. Händelserikfull, ja. Händelserik. Jag är så trött. Glad första advent, hörni. Eller hur? Ni får jättegärna ge den här videon en thumbs up. Och prenumerera på kanalen. Så ses vi förhoppningsvis på söndag igen. Puss! Jo! Oh, något i ögat.